Det började med att Kristdemokratiska ungdomsförbundets ordförande Sara Skyttedal satte champagne på kylning och lät meddela att den skulle korkas upp när decemberöverenskommelsen var upplöst. Och under helgen så hände det en hel del. Kristdemokraterna har tagit ställning för att lämna decemberöverenskommelsen. Ett historiskt beslut som kommer att få stora politiska konsekvenser. Det har du väntat på ett tag nu. Yes, decemberöverenskommelsen har fallit. Den är en parentes i svensk politisk historia. Vi återställer ordningen när vi är en borgerlig opposition. Kristdemokraterna leder detta med Ebba Busch Thor i toppen. Det är en segerstag för alla borgerliga väljare som litar på att borgerliga politiker ska bedriva en borgerlig politik. Mm. God morgon, Sara. God morgon. Välkommen. Hur känns det att titta på det nu med några dagars perspektiv? Ja, man ser ju glädjen där och jag känner mig fortfarande väldigt glad över att vi gav Sverige ett borgerligt alternativ igen. Du ser glad ut och de är dig som röstade på det här sättet. Men bilderna som visas upp på din partiledare Ebba Busch Thor, de är inte direkt lika glada. Den signalen såg jag när jag satt hemma framför tvn och följde det här på nyheterna i fredags. Vad säger du kring det? Alltså, samtidigt så har ju Ebba Busch Thor varit tydlig med att hon kommer att förvalta riksdagens beslut oavsett vad det blir. Och det gjorde hon ju eftersom decemberöverenskommelsen ju faktiskt föll. Men det här är ju ett positivt besked för Sveriges borgerliga väljare som fram till i fredags inte hade något alternativ om man ville se en borgerlig opposition. Och nu så har man Kristdemokraterna och det är jag väldigt glad över och många med mig. Men vad säger du till dem som också är väldigt kritiska till att man faktiskt bryter ett avtal mycket, mycket tidigare än vad det var tänkt? Alltså det här avtalet, eller den här överenskommelsen, saknade ju den partiinterna förankring som krävs för att det ska kunna hålla fram till 2022. Jag sitter ju i partistyrelsen som är det högsta organet mellan riksting och vi informerades bara om att den här pakten hade uppnåtts. Och ska man ha någonting som håller så krävs det en större förankring och det, framförallt så kan man inte fatta ett beslut på så pass lösa grunder och dessutom som saknar stöd bland väljarna. 7 av 10 kristdemokratiska väljare ville att vi skulle riva upp den här överenskommelsen mot dem som vi framförallt har gett ett löfte i valet. Men det är kaos som har skapats bland hela Sveriges befolkning nu. Den totala förvirringen och de stora frågetecknen. Jag måste säga att den förvirringsområde var ju snarare före i fredags. När ingen borgerlig väljare kunde förstå varför borgerliga politiker hade gett regeringen ett frikort att bedriva vilken politik de ville. Nu så är det tydligt igen att det finns en allians som vill se sin politik genomdriven. Och det kan man ju då ställa krav på nu eftersom regeringen ju faktiskt inte har en majoritet i Sveriges riksdag. Jag tycker att det är väldigt bra nyheter. En liten politisk fågel flög förbi mitt hus i helgen och viskade att du och KD banade väg för någonting som alliansen har velat länge. Och att ni fick ta stöten eller smällen. Vad säger du till den lilla fågeln som flög förbi mig och viskade om detta? Alltså det här är ju ett gräsrötternas uppror mot en politisk byråkrati som har fattat ett beslut ovanför deras huvuden. Många känner ju en avsky till både politiker och byråkrater. Det här att man utbyter frikort med varandra istället för att förhandla om sakfrågor, om åsikter och ideal. Det är ju det som har hänt nu. Men de här spekulationerna som du är inne på, att det skulle vara liksom en uppgjord om att det är Anna Kinberg Batra som har bett mig att lägga champagne på kylning, det har inte hänt. Det finns ingen anledning att misstänka att det skulle finnas några liksom, ja, smidna planer bakom det här. Jag önskar att det hade varit så. Att alliansen hade redan från början stött upp för borgerliga väljares åsikter. Men det verkar ju som att det faktiskt är gräsrötternas revansch nu. Och nu så har ju som tur är alliansen visat sig trogen. Men vinner Sverige på det här kaoset som är nu? Det här stiltiet, det här liksom limbolandet som vi befinner oss i. Är det att ta ansvar för hela landet så att säga?
Eller är det att ta ansvar för de egna väljarna? Det är ingen kaos i svensk politik. Nu i höst så ser det ut som att regeringens budget kommer att gå igenom. Och till våren så är det ju förhandlingar som står framför oss. Och då skulle det förhandlas om sak. Om regeringen skulle vilja att vi ska lägga ner våra röster då för att de ska få igenom sin budget, ja, då måste de ju erbjuda någonting i utbyte eller förhandla om budgeten i sak. Kanske är det dags att sätta stopp för det veto som Socialdemokraterna lagt mot ett svenskt NATO-medlemskap. Kanske är det dags att börja driva en realistisk migrationspolitik. Det är dags att börja förhandla om de stora frågorna för Sverige. Och där är det ju viktigt att det syns att de rödgröna partierna faktiskt inte har majoritet i Sveriges riksdag.